Ja. För det första glömde jag sätta på micken förra gången. Och för det andra så, alltså, kolla här. Det är liksom tomt överallt. Så det verkar betyda att eftersom jag inte har några kartor så kan jag inte spela alls. Så att vi får ju försöka en annan gång. Jag har ingen aning om, alltså jag har ju spelat det här förut. Varför har jag inga kartor för? Vad har de gjort? Okej. Ja, nej men vi får ju jag får ju gå och försöka tanka några kartor då. Ja, okej. Hej då. Ska vi försöka igen då? Hej. Jag startade City Skyline alldeles nyss. Och då hade jag inga alternativ här. Jag kunde inte starta ett nytt spel, jag kunde inte ladda ett spel och jag kunde inte ta Continue Game. Det var väldigt konstigt. Och när man gick till sin content manager så stod det att ja, du har inga kartor och du har inga sparade spel. Jag bara startade om spelet, eller så här, jag stängde av spelet och läste på massor med forum om folk som hade det här problemet och de hade gjort olika arkaiska lösningar. Men alltså jag tror att det bara var någon form av synkproblem eller något sånt där. Så att, hur länge ska den här ladda? Ja, men det här kanske är en stream när jag tittar på den här grejen som laddar. Meh. Land value, parks and plazas. Just det, här är ju mitt fantastiska... pausa fort. Hallå, hur pausar man? Jag kan... Jaha, play pause. Nu är det i alla fall pausat. Vad bra. Och... Ah, här är min fantastiska stad som jag har byggt här. Ooh, vad fint det är. Man kommer in här, sen åker man ut här och man får se på vattnet och man åker ut med vattnet och så här. Och sen sist så... men hur... Jaha. Så byggde jag en liten bro över här, men... det saknas ju ström, kan man ju säga. Och jag har ju säkert inga pengar heller. Varför kan jag inte flytta på världen precis som i Sims? Jag måste nog se om jag kan fixa det. Options. Keymapping. What? Edge-scrolling. Ja, jag vet inte hur man gör. Misk. What? No. Alltså allt jag ville göra är att jag vill liksom... Jaha, ska jag flytta på världen med... Jaha, det menar jag inte ska göra så här. Okej, okay. Med tangenterna. Okej. Okay. Bara man vet vad man ska göra så. Men alltså, okej. Okay. Var är mina pengar? Jag har glömt vad mina pengar är. Här är det. Det ser ut som... Här är mina pengar och här är min veckliga inkomst. Ökar den eller minskar den? Den minskar jag. Folk är ledsna för att de har... Och det här är någonting, de är ledsna för att... Ah, jag kommer inte ihåg hur man gör! Not enough workers. Ja, för att ingen har vatten och ström. Ah! Stopp och belägg. Var pausar knappen? Alltså varför pausar inte P-knappen? Det måste vi... Keymapping. Category, shared. What? What? Space. P. Så. Yay! För att i Sims är paus P. Så. De här har inget vatten. Okej. Okay. Hur gör man det här nu då? Ah! Okej, okay, först och främst. Alltså det ser ju liksom så här bra ut. Tycker jag. Men det räcker väl tydligen inte. Water availability. Vad är det här? Jag kan inte dra i den. Nej. Ah, här har vi en sån här pump... Grunkamojs. Måste jag ha mer... Vatten... Mups. The water tower provides a water source for areas that do not allow water pumping stations. Yes, okej. Okay. Nice. Water pumping station.
Har vi ingen sån eller? Eller är det som det här är? Det här är water drain pipe och det här är en water pumping. Not enough electricity. Vi måste ju fixa elektronikproblemet först. Apparently. För att annars funkar ingenting annat. Men alltså det är ju ström nog. Och en till sån här kostar 6 000. Jag har inte råd med 6 000. Aha. Okej, okay. Och alla flyttar ut för att allting är för jävligt. Alltså, jag sa aldrig att det här spelet var enkelt. Vad är allt det här? Och kolla vad många knappar. Health. You got health? No. Noise pollution. Ja, just det. För att de här låter och har sig. Ah, varför kan jag inte bara... Oh. Power to the people! How hard is it? Ja, men ge mig pengar då. Just give me monies. Är det upkeep på de här också? Titta. Och jag är inte säker på att man behöver dem. Ska man... Åh, vad jag inte gillar kameran idag. Shit, man fritt. Varför lyser de här? Who knows? Jag... Jag gjorde en sån här... Hallå? Det där var tydligen en dålig idé att göra. Sorry, men jag skojar. Så. Jag trodde när jag startade mitt spel att... Okej, och de har inget vatten, det är för jäkligt, för det finns ingen ström. Okej, men liksom kan ni... De här då? Nej, de är inte glada. Low density. Meh. Var ser man varför de inte är glada? Ah! Varför är de inte glada? De här har väl... Oj, han är ju sjuk som 17. Men de här har vi liksom... Oj! Alltså jag måste väl kanske eventuellt sälja lite sjukhus och sånt där. Vi har inte råd med sånt. Alltså, vi kan inte ha så här sjukhus och grejer. Vad mörkt det är, jag ser ju ingenting. Jaha. Ifall... Här har vi ett sjukhus. Kan man så här avaktivera det eller någonting? Open the budget panel. Woo. Vad är det här? Power production facilities will hire more people. What? Jaha, okej. Okay. Ja, vi drar ner på sjukvården när det inte finns ström. Alltså det här är ju lite småknepigt. Ska jag höja här? Vad är det här för någonting? Budget, lån, taxes, ja just det. Så vad har vi i skatt egentligen? Jag vet inte, men vi går ju med plus i alla fall. Snart, förr eller senare kanske vi har råd att ha ström till våra invånare. Ja just det, nu har jag dragit in. Det kostar... Ni får bara sjukvård på natten. Fire department, det behöver vi väl inte ha. Vad är det här 52%? Av vad då? Police department. Nej, vi behöver inte ha någon polis. Vi kommer ju vara tvungna att höja det här sen igen. Men just nu så är det lite så här, om vi inte har ström, vad ska vi göra? Vad är det här? Parks and plazas. If the budget is large, parks and plazas are more well maintained. Men herregud. Fast det var inte så dyrt heller i och för sig. Vad är det här då? Unique buildings. Det kostar ändå ingenting för vi har inga sådana. Så. Nu är alla sjuka och de dör och det är synd. Men vi har snart pengar. Vi ska, men nu har de ström. Alltså jag blir knäpp på de här. Att det visas liksom att det inte finns ström och så finns det ström. Alltså, jag blir förvirrad. Men okej. Okay.
om det nu finns ström till alla och så här, då kan vi väl bygga mer, den här vägen var billigast va? Mer bostadsområden, och som vi alla vet så behöver inte folk ha ordentliga vägar. De behöver inte ens vara kopplade till någonting. Så här bort. Och sen så ska vi ha, för de har inte workers här. Det saknas människor. Så här. Så. Här kan det bo människor. Det var väl ganska lite. Your citizens are feeling sick. Åh oh, nej. Ja men. Alltså jag fattar inte, för den visar ju mig så här lite power plants produce electricity. Electricity moves from buildings to building, but to carry over large distances you must build power lines. Okej, okay, så jag behöver inte ha de där power linesarna eftersom det kommer från ett hus till ett annat. Elektriciteten hoppar liksom mellan husen. Så jag borde ta bort de här om jag kan. Hur gör man? Jag har heller aldrig sagt att jag är bra på det här spelet. Så ni vet. Så det där när de ville riva mina powerlines, det var en bra grej. Fast den gör ju inte det. Distance is too short. Alltså vi kanske ska sätta ihop det här. Nej, inte så här. La la la. Så. Nu stod det någonting här uppe. Var det något viktigt? Wonder Natural Baseball League Champion. Oh yes. Men kolla, det går ju bra här. Vi har ju pengar. Alltså nu tänker jag bara mäta mina framgångar i pengar. För det är väl så man gör, är det inte? Är det inte så man gör? Alltså om jag har mycket pengar, då har det väl gått bra för mig, eller? Men de är sjuka, okej. Okay. Okej. Okay. Vad sa jag? Var fick jag fram den där budgetgrejen? Hallå? Budget? Land value? No. Var är den? Här kanske? Economy. Okej, vi kan dra upp sjukvårds... hur mycket har vi råd med? Alltså, är det här per... Vi kanske drar upp den här till hälften, för de är ju så himla sjuka. Och sen, vi har liksom ett sjukhus här. Så det är bra. Vi har inte råd med en till. De kostar ju massor med pengar. 10 000 pengar kostar det. Så alltså, ni får lugna ner. Mm. Men vi har ett här, så här är de inte sjuka, men här borta är de jättesjuka. Åh, herregud. Så det var inte så bra. Saknas det fortfarande arbetare? Two overeducated workers. Ja. Vad ska jag göra åt det då? Nu kommer det någon, tror jag. Hej, hej. Mamma. Ja? Vet du? Nej. Du och jag kan till... Vet du? Nej. Jag tappat bort min tur. Har du tappat bort huthammaren som du köpte igår? Ja, men då jag så försöker att hitta den. Ja, behöver du kissa också? Först ska vi kissa och sen letar vi. Okej, så ni vet. Vi ska först kissa och sen leta efter en huthammare. Och vi ska pausa det spelet för att medan vi pratar så händer det. Kolla, det här är min stad. Da! Da! Okej. Om jag trycker här, typ. Så. Jag blev så rädd. Blev du rädd? Ja. Okej, nu kommer jag stänga av micken. Jag hoppas jag kommer ihåg att sätta på den igen. Mamma. Ja? Då vill jag sätta ditt namn. Ja? Här. Och jag har min... Hej. Och vet du? Ja? När jag ska hjälpa dig, då tänkte jag ha mamma i min tuthammare. Tuthammaren! Det här är min tuthammare. Där är den. Och här är min stad. Kolla, här är det... vad heter det sån här? Vind...
kraftverk heter det. Oj. Vad gör du? Jag hörde göra sådär när det är för lite trångt. Då måste jag göra så. Mina stackars stadsinvånare, kolla vad sjuka de är. Alla de här är jättesjuka. Vi måste bygga sjukhus åt dem. Om vi har råd snart. De här stackarna har ju inget vatten heller. Det är för jäkligt. Vi ska bygga waterpipe. Typ. Förlåt. Nu ska vi se. Nu ska vi försöka vara effektiva här. Så här, ja. Det blir så effektivt det blir, kan jag säga. Så. Nu borde de snart ha vatten. Nu kan de bo här. Men hur kan jag... Vad är det här? Landscaping. Nej, jag vill riva de här kraftledningarna här. Går inte det? Titta, det går små folk här nere. Har du sett? Ja, jag ser dem. Vad fort de går. Det kommer polis. Han är sur. Ashlyn, det är nog en tjej. Sur. Educated teen. Resides at the Cedar Residence. Unemployed. Going to general mamma. Store. Ja. När gubbarna går så fort så kommer polis. Varför får man inte gå så där fort? Ja. Är det hastighetsbegränsning på hur fort man får gå? Ja, men om bilarna ser snabbt som gubbarna, då kommer polisen. Ja. Nu ska vi se. Det är ju smart att bygga så att vi inte förvärrar problemet. Men gud, så här har vi... Var är sjukhuset? Här är en medicinsk klinik. Och då kan vi bygga mera vägar så att det kan bo mer folk runt så att vi får mera pengar. Det är bra grejer. Nu ska vi se. Mamma? Ja. När vi var på andra sidan av den här, då tutade jag med den här. Då tutade jag med den. Tutade du med den? Ja, då gjorde jag så. Mamma. Ja. Vi kan ju ta grön och black och blå. Ja, kolla. Det här kan bo folk om man ritar med sånt. Den här, då är det high density residence. Jaha, då kan vi ju bo massor med folk. Så jag får inte välja en verkligen så. Och sen har vi low density commercial zone. Och high density antar jag. Ja. Rich population of 6500. Industriell. Vad ser jag? Ja, här ser jag ju vad folk vill ha för zoner. I see. Kolla, nu bygger de ju här. Fast nu är de har dåligt vatten. Va? Eller? Vad är det här? Citizens are sick. Dirty water is making cities... Oh, hjälp! Make your source of drinking water. Make sure it's not polluted. Va? Är min... Mamma. Källa. Is it polluted? Va? Ja. Mamma. Ja. Visst du? Om man blåter så tutar det härifrån. Jag visar dig. Jag tror att jag... Mamma. Döm snart. Ja. Nej, men kan man blåsa där också? Ja, det piper. Jaha. Jag trodde att man bara skulle slå med den. Vet du? Får jag prova? Okej. Nej! Wow. Vi kan laga den nu. Kan du laga den? Ja, titta. Ja, vilken tur. Titta, mamma. Kan inte jag vinkla ner den här lite? Så. Mamma, titta. Ja. Titta. Men... Oh, kolla, nu har vi råd med någonting. Mamma, titta. Ja. Så.
Vad är det vi behöver mest då? Hur vet man vad man behöver allra mest? Garbage. Landfill. Ja just det, jag har skapat en. För jag trodde att de behövde sopgubbar här, så jag satte en sop, vad heter det? Soptipp här. Det var ju tokigt. Vatten, de har vatten, men det är inget bra vatten. Det var ju tråkigt. Ström, de har också ström. Eller? Kolla, det är därför jag bygger kraftledningar, för jag tror inte att det räcker liksom. Hur ser jag om det är sant att det... Idun, snälla. Hur ser jag att det är sant att den här... Att det inte räcker, strömmen? Kanske om jag trycker här någonstans. Ström. Electricity availability. Electricity consumption. Oh, kolla, de... Ja, okej. Okay. Då vet vi ju att de använder mer än vad vi producerar. Det är inte bra. Då får vi köpa en sån här då. Noise pollution thingy. Här kan den stå. Så, nu har vi inte råd med någonting igen. Hoppas det löser alla våra problem. Jag tror inte att det gör. Green energy is the best. De blir glada varje gång jag gör det där. Det är det tutandet, Idun. Det är lite irriterande. Ska du gå och slå det där i huvudet på pappa? Kanske snart. Snart. Mamma, ja. Om du pussar mig sådär då, och jag håller min tutamare där, då kan den komma ända till ditt kaffe. Ja. Så ska du inte göra. Och de här kostar minsann... de här kostar också 10 000. Allting kostar 10 000. Nej, men de här kostar inte 10 000. Men jag använder mina 10 000 till... Eller en del av mina 10 000 som jag höll på att spara det. Till att se till att det fanns ström. Men det är bra med ström, har jag hört. Men hur river jag kraftledningar som jag inte behöver? Herregud! Jag kan inte bygga vägar över allting. Har jag inget sånt verktyg liksom? Mamma. Ja. Jag gjorde lite tid. Make your parks and plazas the envy of the country. Moderate increased land value around parks and plazas. Jaha. Ja, men nu har vi i alla fall en inkomst. Det är bra. Det är bra med inkomst, Idun. Ja! Ja! Vet du vad inkomst är? Nej. Det är när man får pengar. Pengar är bra. En del har en katt. Jag har Idun. Titta, man ser dig där. Jaha, men ska vi... Oj, vad står det här? Blackout again. Va? Igen? Men jag har ju fixat strömproblemet. Har ni börjat producera... Jag har ju precis så mycket ström som jag behöver nu. Och vatten har vi. Vatten och ström är mina två prioriteter. Sen... Oj. Varför är det rött här till exempel? Det är ju jättekonstigt. Jag har ju en klinik här. What? Healthcare. Meh. Deathcare. Nej, men alltså man död har man väl inga problem längre. Eller? Oj. Det där ser jag bra. Men kolla vad sjuka de är. Kolla, alla husen är röda. Varför är det rött precis bredvid sjukhuset? Jag fattar inte. I do not get it. To keep your... Vi kanske skulle ta och läsa det här. To keep your citizens healthy, make sure they have enough healthcare facilities and that the buildings have good road connections. Vadå, måste man kunna åka dit också? Vadå då? Kolla, hit kan man inte... Jo, men nu kan man åka hit, för jag har faktiskt kopplat ihop den här vägen. Så jag hade bara en väg runt här. Jag tänkte, man får ju gå hit upp till sitt hus. Det var lite knäppt. Men nu... Men alltså, vad är det för fel på de här? Varför har inte de någon healthcare, liksom?
Är det bara för att det inte räcker? Ambulances travel out to pick up sick people, but patients can also arrive using their own cars. Your citizens age and eventually will perish of old age, no matter how good their health is. Aww. The living citizens wish to respect their loved ones by having a cemetery in the city to bury them in. Cemeteries are crematoriums. Take care of the deceased by sending out hearses. Ja, men det kostar väl massor med pengar, det har inte jag. Vi håller ju på att spara, vi ska ha en till medicinsk klinik, har jag tänkt. Även fast det kostar också en massa pengar, men jag tänker att en del kanske blir lite gladare om de inte dör hela tiden. Och då tänkte jag att vi mamma, kanske ska ha den här borta någonstans. Den där pinka tusen hamnade på golvet. Titta, man kan alltså ha den på fingret. Ja, det kan man. Yay, pengar! Nu ska vi se. Stopp och belägg. Det. Pengar, nu kan vi ju bygga en sån här. För healthcare availability är så himla låg. Då ska vi bygga den här borta. Blir det en fin stadsplanering. Det är ändå ett övergivet hus här. Vi kan bygga en klinik istället så blir vi av med det. Plofs! Yay! Happiness all around! Kolla vad glada de blir. Nu har jag inga pengar. Så, nu får vi se vilka nya problem som uppstår. Varför är husen röda? Jag fattar inte. Är det bara för att de är sjuka kanske? Ja, de är fortfarande sjuka. Ja, de får ju skynda sig att bli friska då. Och så får de flytta in mer folk. De vill inte ha några nya. No demand for residential zone. Men vi kan ju ändå planera in lite mera residential zones. Ja. Vad är det, Idun? Jo. När inte doktorn kommer så tutar jag lite tyst med den här. Så doktorn skulle komma. Ja. Kan man inte sälja de här? Jag blir tokig. Tokig mamma. Men alltså, jag bara tycker att man borde kunna sälja. Om jag håller in någon knapp kanske. Nej. Nu. Varför är de så sjuka? Kan jag se vilka som bor här? Nej, det kan jag inte. Eller? Vad är det här? Traffic roads view. What? Det är ju ingenting. What? Vad är det här? Nu. Adjust roads. What? Vadå? Nej. No. Ah. Det är bra att jag typ aldrig vet vad jag håller på med. Så, men... vart har skjutit på vägen? Jag tycker det är lite svårt att hitta sina grunkor och grejer. Där är sjukhuset. Jag missade det. Operating normally. The medical clinic crisp patients with various illnesses. Ah. Så här har vi en ambulans. Men jag kan fortfarande inte flytta med musen. Det är ju jätte. Man kan sidskrolla så här. Oj, vad mycket ambulanser. Hej och ha. Men okej, den här rörde sig så här mikroskopiskt upp lite grann. Men också liksom. Does your tap water stink? We have even have showers because of them. Mamma. Ja. Det där är doktorbilen. Och doktorbilen är vit. Ja. Doktorbilen. Kolla vad mycket ambulanser det kommer. För folk är sjuka över hela stan. Så här kommer de. Och vill komma in. Så här är en SUV som är parkerad. Oj, vänta, stopp. Den här måste vi ju följa. Kolla, han ska ju responding to call at Aspen Residence. Kolla nu hur han åker i min stad här. Här är någon som är sjuk, förstår du.
Snygg parkering där. Hon stilig. Ja, oh, kolla, nu kommer de ut med en bår här. Gulligt. Var är mitt kaffe? Ah! Här är ditt kaffe. Här är mitt kaffe. Du sa, transporting patient for treatment. Mamma, du undrade vad ditt kaffe var. Ja, jag undrade vart mitt kaffe var. Och jag vet att den stod bara där. Ja, och där var det någon som var sjuk också. Hur ser man, kan man inte se så här, varför just de här är sura? De här har dåligt vatten. Varför är det så dåligt med vatten för? Det undrar jag. För jag har ju my trusty water pumping station. Förlåt, mamma. Okej. Vad är det här då? Water drain pipe. Lalala. Let's go to... Vad är det för strul med vattnet liksom? Vad är grejen? Kolla vad mycket vatten vi har. Water consumption, jättebra. Water pumping capacity, väldigt mycket mer. Sewage production, massor. Sewage draining capacity, ännu mer. Jaha, men vad är felet då? What's the problem with you people? Idun, snälla. Water and sewage. Water, sewage and heating work more efficiently with more funding. Så nu är den på 100%. Måste jag öka den här liksom? Det kommer ju bli jättedyrt. Men vi ökar den lite då. Alltså vad är det här? Är det så här att jag kan skita i och rena vattnet på nätterna? Tjej. Det är väl smart. Väldigt smart. Smutsigt vatten på nätterna, folks. Så alla blir sjuka på nätterna. Så. Jag bara till. Jag bara till. Men sen på dagen så kör vi på. Så här. Det blir, jag vet inte, blev det billigare? 810. Det här var ju billigare. What? Nothing makes any sense to me. Vad händer nu? Jag... Alla måste träda ibland. Vad hände? Jag bara höjde min budget och de bara blä. Oh, vad trött jag blir. De är fortfarande sjuka. Aha. Garbage. Var kan man se pollution någonstans? Traffic. Vi har inte mycket trafik i den här stan i alla fall. Noise pollution. Men har vi inte så här vanlig pollution? Det är inte. Natural resources, vadå? Vad är det? Fertile land. Aha. Vadå, kan jag så här D-zone? Fertile land, vad ska man göra med det då? What am I going to do? Who knows? Vad är det här? Pollutions, det var den jag letade efter. Det är bara massor med pollution här, ja. Kan du bara komma tillbaka så jag får se igen? Komma tillbaka var? Hit eller? Ja. Mm-hmm. Varför är alla så ledsna över sitt vatten? Jag har ju byggt en fantastisk pumpstation här. Och som alla ser så rinner ju vattnet åt det här hållet. Ja, nu är det ingen riktning när jag bara gör så här. Men det rinner så här. And about deep bottom. Ja. Can your citizens are unhappy. Try placing parks or providing better city services. Men parks, schmarks. Här är en small park. Ska vi ha det? Blir folk glada då, kanske? Kan jag sätta den här mitt i skogen? Building must be placed roadside. Jag tror det. Du tror det, så. Kolla vad glada alla vart. Det vart fantastiskt. Och här kan vi... Japanese garden. A beautiful Japanese garden is the pride of any neighborhood. The garden raises round land value. Mamma, vänta lite. Var den dyr eller? Vad ska jag vänta på? Titta
Här är de ledsna. Oj, oj, oj. Den där pinka tusaken, den är under det skrivbord. Vilken vad? Den där pinka saken som skulle sitta här. Ja, då får du ju hoppa ner och hämta den då. Oh, den är under det skrivbord. Ja. Jag ser den. Ja! Varför vill inte fler flytta till den här fantastiska staden som... Min stad, den är så fin. Ja, jag tycker att min stad är jättefin. Du tycker det? Tack, Idun. Av barn och andra får man höra sanningen, så det måste vara sant. Ja. Ja. Men det går inte så bra här, men de har ström. Alltså det finns massor med vatten. Varför? Vad är problemet? Jag förstår inte vad problemet är. Kanske man ska bygga någon så här reningstjusan. Water treatment park, men vi får inte bygga det för att vi är inte tillräckligt många i staden. Så ni får ju flytta in här i den smutsiga staden så att ni kan få en ren stad. Your citizens are feeling very sick. Build more healthcare services to help. Also make sure that the people can reach the services and drinking water is clean. Men jag kan inte göra det. Och nu kostar det 10 000 igen. Ja, ja. Men om vi snabbspolar lite då, så länge det är plus här så går ju det bra. Alltså, oj, oj, oj. Oj, här borta. Jag har ju glömt att jag byggde ut här. Herregud. Stopp, stopp. Det här var inte så bra. Det är därför folk är ledsna kanske. Maybe. Är det här en water pumping station? Yes. Let's build it. Ja, by the bridge. Och sen så ska de ha en rör hit bort. Och hit bort. Och hit bort. Så. Och sen också däråt. Varför går det inte? Not enough money! Jag har inga pengar. Sorry, ni kan inte få. Jag tror inte. Men det var väl lite dumt att börja med den där. Vi skulle börjat. Mamma. Ström. Ja. När jag trycker på den här knappen så kommer det mer vägar. Då vet man var man ska gå. Va? Kommer det mer vägar när du trycker på den där knappen? Ja. Så är var man ska gå. Jag tror att du har missförstått någonting. Om man går dit så kan man gå dit. Så måste man gå dit. Och dit, och dit, och sen hemma. Aha. Är det så? Mm. Mm. Och sen måste vi borsta ditt hår också, för du har blivit jättetobig. Mamma, ja? Titta. Det här är den, om man gör så här. Blev du glad att vi lyckades fiska upp den där ur apparaten igår? Titta där. Så här. Det ser ut som en mammas sko. En mammasko? Vad är en mammasko? En mammasko som ser ut så här. Varför har jag inga pengar? Ja, för det är fortfarande pausat. Det var inte alls meningen. Hallå, vi måste ju få lite pengar. Förr eller senare kommer vi ha råd att bygga. Kan man göra så här? Space already occupied, not enough money is. No money is. Jag högerklickar hela tiden för att försöka fokusera. Det funkar inte så. 880. Så snart borde vi ha råd. Jag vet inte om man kan bygga över vattnet. Men ja, det kan man. Så räcker det om jag gör det här? Eller? We don't know. Varför är det så här? What is it with the waterworks? Va? Showering with bottled water is getting a bit expensive. Ja. Det skulle jag väl tro. Att det var. Hooray! Ja. Hooray. Hooray. Hooray, hooray, hooray.
Så, nu finns det i alla fall till... Så, Idun, om du inte håller den där i närhet, eller före, framför mig, så kanske jag ser lite bättre. Nu är den här ström i alla fall. Not operating. What? Why? The water pumping station problem. What are not operating? Operate, please. Why is it not... Måste jag trycka? What are not operating? Jag förstår inte. Varför opererar den inte för? Och vad gnäller ni? Nu glömmer de... De gnäller om strömmen. Varför opererar den inte? Jag fattar inte. Det här spelet är så förvirrande, måste jag säga. Fast det är bra också, men det är förvirrande. Mamma. Mm. När det här... Vet du? Nej. När det här spelet är så... Då tänker jag titta på YouTube här. Tänker du gå och titta på YouTube? Här inne. Här inne? På din dator? Ja. Mm. Ibland är det långt. Men det här är bara väldigt... Behöver du hjälp? Ja. Ja. Då får vi hjälpa. Undrar om jag ska pausa medans. Nej. Jag ska titta på mig själv. Vad är det här för en konstig app som du har uppe? Det är bara... ...valgumbaginnen. Och de där små sakerna som gillar det att titta på film. Ja. Det är det. Är det för fel på den här? Det är inte jag tittar på Lion. Men det här är ju Ryan. I mean, Ryan's Toy Reviews. Jag är Ryan. Så. Medan jag varit borta, inkomsterna har ökat. Men varför? Varför har de inte vatten? Jag förstår inte. Jag satt i en pumpstation här. Men den opererar inte. Why not? Måste jag bygga en väg till den eller? Jag förstår verkligen inte. Nej. Men... I don't know. För det finns ju... Jag har ju byggt... Liksom, waterpipes. Måste jag bygga ihop det med det övriga nätet eller? Eller, är det för att jag inte har... Vi måste nog göra det. För, kanske, att... annars har vi ingenstans att göra av vårt avloppsvatten ju. Det är ju därför. Men nu flyttade alla ut härifrån, så det var ju tråkigt. Men, nu kan vi konstatera att vi har ström. Så att det räcker åt alla. Och vi har vatten, så det borde räcka och bli över. Vad händer nu? Congratulations, Boomtown! Woohoo! Nu kan jag ha den här på mig, så att jag hör vad som händer i spelet. reached population of 4200. Really? That's all we have? New areas. Jaha. You can purchase a new piece of land in the area view. Ja, men jag har ju inte fyllt den här pieceet av land. Ännu. Transport. Public transportation provides your citizens and tourists with alternatives to private car use. Det borde ju vara bra. Unique buildings are attractions that draw in tourists. Each unique building is unlocked separately and has its own requirements. Level 3 unique buildings. Jag har inte ens hittat de här. Bus. Buses allow you to build bus depots. And set up bus lines inside the city. Okay. Ore industry specialization. Mine raw ore from the earth crust.
and ship it to local businesses for further processing. Moderately increased ground pollution and electricity consumption, moderately increased tax income, required natural resource, ore. Non-renewable. Ja, det är icke förnybart. Recycling. Recycling is a big part of environmental sustainability. It also helps keep the neighborhoods looking tidy. With a small investment in recycling technologies and waste containers, you can make your city neat. Slightly reduce garbage accumulation, slightly reduce tax income. Får jag mindre skatteintäkter om folk recyclar, återvinner? Varför? Recreational use, då kan man bli... Det här är ju Reggie. Allowing recreational use of controlled substances. What? Attracts. Hiphopare, jag menar... more tourists, but also... Det heter inte hiphopare, det heter sådana här reggae-personer. Vad heter det? Ah, ja. Vad heter de? De här som har dreadlocks och tar droger. I don't know. Han är här på bilden här i alla fall. It also requires more police presence in the area. Slightly increased tax income. Moderately increased tourism. Slightly reduced crime rate. Increases police budget by 15%. Well, that's awesome. Jag har också fått nya vägar. Titta, en cloverleaf intersection. Alltså det känns som att jag inte behöver allt det här. Vad är det, Idun? Kan du bara... Ska jag hämta något åt dig, eller? Ja. Med smör. Ja, jag tror att det är en bra idé att hämta en smörgås med smör åt både mig och the little child. Jag kan skriva det i chatten så att mamma, folk vet. Ja. Mamma. Ja. Du går dit och jag väntar på dig, tänker jag bara. Mm. Så. Så, nu har jag micken på också. Och en smörgås. Mm. Det kanske inte är så lämpligt att äta medan man streamar, jag vet inte. Det här brödet var jättetort. Vet du vad man får göra då? Då får man mikra den. Så, nu ska vi se. Svart. Så. Jag fick highway ramp. Connect highway to the city, streets and other highways with ramps. Okej, okay. Så jag kan bygga massor med vägar nu i alla fall. Och the latest technology. Nu kommer det stå för evigt att tillbaka när jag har hämtat smörgåsar. Men det kan jag fixa. Så. Ja, bus depot. Very nice. Okay. Local government greenlight city limit expansion. What? A building has burned down. Oh nej. Ja, vi kanske behöver ha någon fire department. Oj, kolla om alla de här träden är brandfarliga. Så ni vet. Okej, okay. Här borta. Nu ska vi se. Har jag såna här alltså? I do. Building is burned down. Are you sure there is enough firemen? No, I'm not sure. Här är det ju väldigt rött. Vi kanske behöver bygga lite då. Alltså vi hittar en brandkår här och en där. Men ingen här borta, för det behövs inte. Är det här att det är flammable? Hazard, fireman efficiency. Jaha. De är ju väldigt ineffektiva de här. Är det för att jag har dragit ner pengarna till dem eller? Fireman. Ja, jag har inte gett dem några pengar.
Det kan vara därför. Vi kan ju höja lite grann och hoppas att vi har råd med det. Så om vi höjer upp det här. Kan man inte bara skriva 100% här? Det hade jag föreslagit. Jag antar att 100% är så här normal mycket. Så nu kanske det jämnar ut sig. Nu blev de lite effektivare. Jag kan inte äta min macka för den är alldeles kladdig för att jag mikrade den. Brödet är fortfarande torrt. Fail! Fires can occur in your city. The fire department building closest to the fire sends out a fire truck to help. But how long it takes to arrive depends on the size of roads and how well connected the areas of the city are. Jag har tänkt på en sak, det borde vara en väg är ordet jag letar efter. Där, vad är det här? Inte så stor väg. Oj, vad är det här? Jag kan bygga medium roads, mini roads, other roads. We are going to build a small road from here. All the way over hit. Så, bara för att det ska... Och där ska vi sätta commercials. Fast, alltså jag använder bara commercial areas. Vad är det här? Varför är det så här? För att ha som en buffer mellan industriområdet och folk som bor. För att annars blir de ledsna. Jag tror det fungerar så i alla fall. Det verkar ha fungerat hittills. Vad är det här? Det är något hjärta som pumpar här. Vad är det för något? Jaha, det har brunnit här. Vad tokigt. Burn down. Oh no. Inga jobb tillgängliga. Det är det ju. Man kan ju bygga upp den här ju. Vad tokigt. Ja, ja. Men nu har vi fått lite demand. Efterfrågan på industri. Industry or offices. Men... Här är industri, men jag får inte ha office zone för att jag inte har 6500 invånare. Här står ju hur många invånare jag har. De flyttar tydligen ut. People do not like my city. Här har jag väg bort bara till en soptipp. Där vill man ju inte bo. Så. Nej, så, jaha, okej. Okay. Men... Low demand for industry or offices. Yeah, I mean industry. Have you lost your wallet? I found a black leather wallet. Send PM to get it back. Ja, oh, den är nog min. Var det 100 kronor i den? Eller, oha, var det mer pengar? Ja, oh, de är mina. Jag kan beskriva pengarna. Jag tycker vi bygger ut industriområdet här lite grann. This is gonna be awesome. Vänta. Hit, så. Och sen... Vänta. Hur var det man gjorde kurvade vägar? Så här. Curved road. It's gonna be nice, yes. Nej, det var inte så man gjorde. Man gjorde så här. Och sen... Okej, det hade kunnat bli fint. Lätt kurvatur på vägen här. De blev ledsna av någon anledning. De vill inte ha vägar. Don't you want roads? You should want roads. There's a new piece of land available for purchase. Jag har fortfarande inte kommit på hur man river saker. Ifall ni vet hur man river saker. Åh, kolla vad mycket pengar jag har. Stopp, nu får vi pausa det här. Som sagt, om ni vet hur man river saker, snälla skriv det i en kommentar eller i chatten eller var som helst. Skicka ett mail till mig eller skriv på Twitter, var som helst. Berätta för mig hur jag river saker i det här spelet för att jag är störd på att jag inte vet hur man gör. Och det är säkert så här mitt framför mig på en jättestor knapp. Riv saker, Johanna, står det. Här borta till exempel. Här står det bulldozer. Jaha, allt jag behövde göra var att fråga de högre makterna, det vill säga er. Building is not empty, jag vet. Jag får inte riva den. Okej. Okay. Men då kan jag till exempel riva det här då, för att jag vill ju liksom inte ha det där. Vi får ta play så det blir inte natt. För nu fick jag ju mer utrymme här.
Yay! Och vi kan också riva allt det där. För alltså, det kommer bli billigare om vi inte har en massa onödiga himla elledningar att ta hand om. För att vi kommer inte behöva dem. We don't need them. Jag ser ingenting. Allting är svart här. Så att, för att det är natt. För att jag har ju precis läst mig till att ström hoppar ju genom luften. Från hus till hus. Ungefär som en eldsvåda. Så därför så är det ju lika bra att bara riva det här. Vad ska jag med sånt här till när jag ändå har kopplat ihop allting med vägar och grejs? Det här är ju bara om jag har till exempel här borta där jag har mina vindkraftverk helt ute i ingenstans. Då behöver jag ju ha elledningar till civilisationen, men jag behöver ju inte ha dem liksom vidare här. Det är ju upkeep på de här. Det kostar ju att ha elledningar. Om man inte ens behöver elledningar. Åh, vad upprörd jag är. Nu regnar det också. Den här elledningen är däremot helt nödvändig. Här är den bortglömda delen av staden. Där är de ledsna och mår dåligt. Jag kan inte hjälpa det. Jag skulle inte ha byggt dit. För att jag kan inte hålla ordning på dem. Mamma. Ja, älskling. Vad är det? Jag har på nallekorn för att bara att äta med mina händerna. Mm-hmm. Där nej, där skulle du inte ha rivit. Ska sitta på smörgåsen. Eller vi kanske inte gör någonting. Det här, så här kan jag ju ha det. Jag blev lite för entusiastisk där. Det kanske är bäst att jag har en elledning som går hit i alla fall. Jag vet inte om den behövs i och med att vi har den här borta. Men den här byn är ju lite bättre att använda när jag ska managera mina saker. Eftersom annars ser jag ju ingenting. Vad är det här nu då? De dör! Vad är det frågan om? A dead person is waiting for transport. Oh dear god, do I even have the things? Vad är det här? Cemetery! Okej. What does it do? Har den noise pollution? Nej. Pollution? Nej. Den gör ingenting. Mamma. Patient capacity 3000. Vad är det? Va? Vill du ha en till nallekorv? Ja, den får inte sitta med smörgåsen. Och jag ska bara ha med den och äta. Är det så man gör när man äter? Nej. Det är så man gör när man äter. Okej. Mamma! Ja, jag kommer! Jag ska ju bara pausa här. Oj, inte där. Så. Men jag skulle ju bygga någonting. Vad var det jag skulle bygga nu då? Ja, just det. Det var ju tydligen viktigt att gräva ner sina döda annars. Undrar vart det är viktigt att ha den då? Den här lilla. Ska vi bygga den i industriområdet? Så att folk kan vara så här påminna om vad som händer. Ja, jag vet inte vad jag hade för tanke där. Men varför? Så. Det, då var de glada. Och jäklar vad glada de vart. Alla vart jätteglada. Det var ju fantastiskt. No more urns on the mantelpiece. The new cemetery is open. Uh-oh, a building has burned down. Are you sure there's enough firemen in the city? Nej, vet du vad? Jag är inte alls säker på det. Nu händer det för mycket igen, alltså det här spelet. Och mitt kaffe är borta. Det var ändå slut. Om jag har skrivit att jag är borta i chatten, borde jag skriva att jag är tillbaka också. Tillbaka. Tillbaka stavas ju med B. Och K. Vad var det jag sa? Ja just det, fire departments.
Fire safety. Vi har ingen fire safety. Har vi inte. Men jag höjde ju i alla fall budgeten för dem, så att nu är det normalt. Då ska vi se om vi behöver bygga dem mer kanske. Vi har en här och en där. Okej, här borta ser det ju lite farligt ut på något sätt. Ska vi ha en fire department här? Ska man ha det så ofta liksom, eller så nära? I don't know. Jag bygger den där i alla fall. De blev glada! Alltså jag... när jag bygger någonting och folk blir glada. Varför är det svart? Så tar jag det som ett gott tecken. Däremot så är folk fortfarande döda och sjuka och sådär. Ja, men det kan inte hjälpas. kan vi göra någonting åt vattnet nu eller? Nej, det här, då behöver vi 14 000 invånare för att kunna rena vatten. Vad är det för fel på folk? Varför tycker de att vattnet är dåligt? Jag fattar inte. Är vattnet ens dåligt eller är det bara som inbillar mig? I don't know. Och varför kör inte den här? Alltså jag fattar inte. Vadå not operating? Varför inte? Blixtar och dunder, magiska under. Low happiness, your citizens are happy, build more parks. Det är lite så här spawn more overlords av det här. Oj, kolla, en botanisk trädgård. Det kommer ju vara väldigt lukrativt. Jag vet inte, dog park. People come to the dog park to walk dogs and meet friends. 5000. Varför är de inte i ordning? Men den här kostar liksom bara 1000 och den är ju jättebra. Ska vi ha den här bredvid kyrkogården kan vi ha. Nej. Jag tycker vi ska ha den här för att varför är folk inte glada liksom? Så. Och sen här borta vid industriområdet, man har ju rast liksom. Mamma. Ja. Varför får jag inte bygga här då? Space already occupied, men det vet jag väl. Får jag inte bygga där då? Nej. Nej, nej. Här då? Byggde inte jag än här precis? Nej, det gjorde jag kanske inte. Så. Nu kanske de är lite mindre olyckliga. Hur går det här? Är det fullt av döingar här eller? Bara de inte börjar gå omkring. För jag gillade att det stod patient capacity operating normally. Seriöst. Ah. Vilka ont i ryggen. Tänk att man får ont i ryggen av att sitta ner. Jag borde sluta stirra på en kyrkogård och kanske göra någonting annat. Vad händer? There's a weird smell coming from the apartment next door. It is... What does a dead person smell like? Yeah, it smells like a dead person. Uh-oh, a building has burned down. Gud vad de tjatar om det här. Ja, det brinner mycket i industriområdet. Kanske det inte är så bra att inte ha... Alltså jag har... där, och här, och här. Och de kan åka hit bort, men här är det liksom inte... Så det vi har... Ska vi bygga en här kanske? Kolla vad grönt och fint det blir om jag bygger den här. Let's do it. Så, remember to have a look at the newly unlocked service. Public transport. Public transportation helps decrease the number of private vehicles on the roads. Mamma! Ja? Kan jag få vara en Vet du, nu har jag hämtat två stycken till dig. Om du vill ha mer, då får du gå till kylskåpet och leta själv. Men jag har något att se. Jaha. Det har ju inte hindrat dig hittills. Det är någonting som smäller. What's happening? Är det blixten som slår ner eller? Vi skulle ju läsa här. Åh, nu försvann ju den där texten. Vilken tur att jag spelat in det, så kan jag ju läsa om det sen. I efterhand. Men Bus Depot behöver vi säkert ha. Automatically sends out buses for your bus lines.
build lines with a bus stop tool. Adjust the number of buses available by raising the lower... Nu är det cemetery needed. Men jag har ju redan byggt en cemetery. Jaha, den? Den tog bara hand om folk här i industriområdet. Det var inte så himla smart. Oh. Här, okej. Okay. Här behöver ju typ folk tydligen dö och sånt. Men om jag bygger den där och sen bygger jag ihop vägen efteråt. It will be very nice. För här har jag inte byggt ihop vägen med den andra vägen. Så. Nej. För att vi ska ha raka vägar nu. Nu tänkte jag att vi skulle ha en rak väg. Okej. Okay. Förstår du? Nej. Så. Very rak. Där. Fill in the missing pieces. Här har vi en massa ozonat grejs. Kan man highlighta det på något sätt? Här tänkte jag säkert att vi inte skulle ha några bostadshus. Bara för att de här skulle få ha sin fina utsikt i fred. Men nu fick de. De trodde de skulle få ha utsikt. Nu får de inte ha det. För vi behöver ha bostadsområden överallt. För att ha massor med folk som ska bo här. Vi det bestämmer. Varför går det inte här för? Varför ser det så konstigt ut här för? Vad har ni gjort här? Ja, det är parker tror jag. Eller? Ja, det är en park var det. Inte parker. Small park. Sitter inte det här ihop eller? Det var lite olyckligt i så fall. Måste jag? Puff, sådär. Alla är sjuka och mår dåligt. Nej, men nu ser det väl ganska bra ut. Det är misär och elände och det regnar också. Folk är döda och kommer inte till kyrkogården. Det finns ingen vatten på kyrkogården. No, not enough water! Oh no, det är för att jag inte har byggt ledningar ordentligt. Så. Väldigt effektivt, jag lovar. Så. I think. För att elektricitet hoppar mellan husen, men det gör inte vatten. Oj, vad det brinner här. Det kommer inte finnas någonting kvar om ni fortsätter att elda upp allting. City's burned down. Ja. The city burned down! Nej, det var väl tråkigt. Men nu har jag gjort slut på alla de där pengarna som jag plötsligt hade. Och nu går vi minus också. Not good. Men det kanske flyttar in lite mer folk. Jag satt ju nya zoner. Så det kanske vänder om vi har tur. A miniature black hole created in the LHC. What? Scientists threw a coin in it, reporting that the science checks out. Eureka. What? Men varför gick det bra det här, eller? Ja. Folk borde kunna transportera bort sina döda nu. Tycker jag, utom här. Men måste man ha kyrkogårdar? Freaking everywhere. Det ska vi inte ha. No, we're not gonna have that. Sen kan vi, här kan man bygga massa... Residential. Har det alltid varit ett vattenfall här? Jag kommer inte ihåg att det har varit ett vattenfall här. Men nu är det ett vattenfall här. Men nu är det inte... Ja, jag bara, om man zoomar ut så här så ser det inte så miserabelt ut. Då ser det ut som att de inte behöver så mycket grejer. Men om man zoomar in däremot så ser man... Okej, vi får ju kolla på det här. Aha, okej. Jag kan alltså köpa de här om jag skulle ha en massa pengar då antar jag. Det smartaste vore ju att köpa den här så att man kan bygga på samma mark. Det kostar 4000. Va? Bara 4000? Det var ju inte mycket. Och det finns, vad är det här? Oljeresurser, men jag tror inte jag kan ta hand om det. Här finns det ore. Jag kommer inte ihåg. Nej, aha, okej. Okay. Mm-hmm. Aha, okej. Okay.
Men jag har liksom fullt sjå och hålla reda på den här biten av landet. Så man kan... Och där finns det ore resources. Var då någonstans? Hur kan jag se det? Natural resources. Or. Var någonstans? Jag tycker det var väldigt dåligt med alltså, grått. Mamma, jag kommer ju inte se det. Mamma, vet du vad det här är som bor i havet? Här borta finns massor. Vet du vad Nej? Den bor? Vad är det? Jag ska berätta. Ja? Octopus. Octopus? Ja. Jaha, det visste du. Vill du ha den här? Då kan jag ha den. Okej. Okay. Vet du, när du är hungrig på den, då får du bara äta den. Får bara äta den, ingenting annat? Och inte så länge den, annars blir du hungrig på klubbor. Mhm. Mm. Ah, ja, vi går i alla fall plus igen. Vad har jag gjort? Ja. Det är bra. Men nu så här. Det går inte att hålla folk sjuka. Eller sjuka går det att hålla dem, för det är de hela tiden. Men nöjda, det går inte. Vad ska jag göra åt det här vattenledningsproblemet? Jag har ingen aning. Vi kanske måste betala mer för det. Det kanske blir billigare längd, men jag liksom, jag har höjt här. Water sewage and heating work more efficient with funding. Police department. Vi kanske behöver ge dem lite pengar igen. Vi provar att skicka upp allting på 100%. Saker kanske blir bättre då. And the parks too. Så allting är på 100% utom vattnet som är på fucking 120%. They should be happy! Varför är inte folk gladare? Ah, vad det regnar mycket i den här stan. Alltså, är det därför de är olyckliga eller för att det regnar och har sig? Ska vi titta på den här lilla landsändan här och se om vi kan hjälpa dem på något sätt? Alltså de är ju också så här. Citizens are sick. Because of reasons, I guess. Yeah. Make sure all is well in the building to allow it to be upgraded. Well, it doesn't. Vad stod det? I've had a headache for over 2 weeks now and painkillers are not helping. I think I should call a doctor. Yes, do that. I think so too. But you can't, because I have no doctors! Så, nej, just det. Man kan bara vara sjuk här borta. inte, absolut inte här borta. Det går inte för sig. Men det kostar ju 10 000 att... Det här ser ju faktiskt hysteriskt dåligt ut, så vi får väl försöka... Är du sjuk mitt i vatten? Någon har ju drunknat. Hallå? Vad betyder det? Är det här han är sjuk eller? Ja, okej. Okay. Your citizens are feeling sick. Ja, vad tråkigt. Egentligen hade inte jag tänkt spela så här länge, men jag kan inte sluta ju. Snabbspola lite så kan vi se om vi får massa pengar. Men alla flyttar ju ut hela tiden. Varför flyttar ni ut? Mamma. Ja. Kan du sätta på mig? Kan du komma tillbaka? Internet är eller är kanske inte nere. Ingen vet. Så att... jag tror att även fast jag har så himla roligt och... Ja, så måste jag nog sluta nu. Så att, vänta 2 sekunder. Nej! Nej! Ni får ha det så bra tills nästa gång. Hej då!